Thank you.
allesammans och varmt och hjärtligt, hjärtligt välkomna till Olja Bassis film Gräns. Mitt namn är Eva Isén och jag är VD på Trio Film. Och det är vi som har det enorma nöjet att få distribuera den här filmen på biografer i Sverige. Och det innebär att det är vi som tillsammans med SF Bio, Svenska Bio, Folkets Hus och Parker, Folkets Bio och väldigt många fler ser till att den här filmen kommer ut på biografer i hela Sverige från nu på fredag den 31 augusti. Men det finns ju de som redan har fått se den här filmen. Och det är publiken i Cannes. Filmen åkte dit i maj och det var ett möte som inte lämnade någon oberörd, det kan vi konstatera. Vare sig kritiker, publik eller jury kunde se förbi filmen. Och Gräns åkte hem med pris för bästa film i Un certain regard. Men det slutade inte där. Det kan man ju tro ibland att Un certain regard, det måste ju vara höjdpunkten. Men det har fortsatt med ett internationellt segertåg här. Det har varit pris i Haugesund häromdagen. Och nu på onsdag får vi vinka hej då till teamet igen. För då bär det iväg till Telluride först och sen till Toronto. Så att den fortsätter åka runt internationellt. Men jag tror att jag ändå vågar prata inte bara för mig som distributör. Utan också för filmens producenter och Ali, vet jag från vad vi har pratat om lite de här dagarna. Att Gräns är gjord väldigt mycket för er och den svenska publiken. Så vi hoppas att ni ska ta till er på samma sätt som den internationella hela jättepubliken har gjort så far. Men så finns det här med möten och att lämna någon oberörd. Och det finns ju de här som sagt som man inte kan förbese. Och ibland är de verkliga och ibland kommer de till från film, från litteratur. Och för mig var manusläsningen av Gräns ett sånt möte. Och det är ett manus som är skrivet av Ali och tillsammans med John Ajvide Lindqvist och Isabella Eklöf. Och det mötet med Tina, det har stannat där och det är kvar. Och det förde mig, för mig var det tankarna till Selma Lagerlöfs Gösta Berlings saga som var det som dök upp. För i Gösta Berlings saga så finns det är en ganska kort episod. Och det handlar om en urmakare för att han är. Och han vill bli världsförbättrare. Och han heter Klevenmüller. Kallas mest för Jubileen. Och på 1700-talet så är han ute och går på Karlstad torg. Och det är en vacker söndag. Massor med människor där ute. Och där möter han skogsfrun. Och skogsfrun är något av det underskönaste han har sett. Och hon har satt på sig sin allra finaste klänning. Och hon gör allt för att se ut som en helt vanlig värmlänning på 1700-talet. Men det går lite sådär för att hon har en svans. Och den här sticker ut utanför hennes klänning. Och det Karlstadborna gör det är att de tittar på henne. Hon är ju avvikande. Så denna avvikande människa tittas på med avsmak och äckel. Av alla utom Jubileen. För Jubileen han går fram och mycket artigt som sig bör så säger han, ursäkta damen, ert släp sticker fram lite för mycket. Och påminner oss om det igen. Och jag vill tacka Nina Piska, Fjord Gustafsson och Petra Jönsson som har producerat filmen. Och självklart Eva och Eron som har gett liv till Tina och More. Och efter filmen, stanna kvar, för då får ni träffa de här människorna här uppe på scen. Och med det, en väldigt trevlig filmtid. När jag var liten trodde jag att jag var något speciellt. Jag hade en massa olika idéer om mig själv. Men sen blev jag vuxen att jag var människa. Kan man verkligen lukta hur folk känner? Ja. Skam. Skuld. Vrede.
den andra, så är det för att du är bättre än den. Jag hade fantasier om att Elbo brukar dansa här. Som vi sa, då va? Är du mänsklig att tänka så? Jag vill inte leva som jag gjort. Du och jag. Og jeg er producent i filmen, sammen med Peter og Piotr. Og inden vi takker dem, som har gjort filmen, vil vi gerne takke Filmfond og Nordisk Film- og TV-fond, det danske filminstituttet, Nordic Genreboost og... Vårt for killen, mannen, legenden Ali Abbasi. Eva, var är du någonstans? Eva! Speciellt vill jag säga att så mycket drama. Men alltså jag skulle inte ha kunnat göra filmen utan Eva och Eero. Ja, så trollen har tagit över. Ja. Anyways. Och så skulle jag också vilja ha Sten. Vill du komma upp? Thomas.
Viktor! Rakel! Henrik! Och Ibrahim! Och så har vi haft några som har bakom kameran med väldigt lång avstånd från kameran kommer John Ivy Lindqvist. Isabella Eklöf. Göran Lundström som har gjort en fantastisk jobb att designa maskerna. Göran, här är du här. Bästa line-producen Eva Åkergren. Kristoffer Berg. Som gjorde musiken tillsammans med Martin Gripp och Kristoffer. Please. Frida Hås, vår fantastiska production designer. Elsa Vardu. Elsa är vår fantastisk production designer. Louise Disney, vår co-producer. Sara Törnqvist, casting director. Och så har vi Niklas Hermansson som har designat några dockorna som ni har sett. Det var länge sedan, Sara. Så vill jag bara hälsa på några av oss som inte är här, några av teamet, till Kjell Willemsen, Josefin Eldén, Nadim, min bra vän och lite ovän ibland, fotografen. Alltså jag har gått upp och ner, vi har bråkat, vi har skrikit, eller mest jag har skrikit. Men sen blev jag faktiskt, även om jag var stolt över ljudsidan, jag var väldigt överraskad att vi vann ju ljudpriset i Cannes. Men jag tänkte på att alltså, Superposten, det är det bästa vi har i Danmark, det är ju Konsum. Så jag tänkte att det är ju din, det är inte min, det här. Ja, jag hoppas att ni har varit någorlunda underhållt. And vad? Det är väl alla andra som också har jobbat med filmen som vi inte hinner ta upp på scenen, men som är här, vi vill gärna ställa er upp, så vi får ge er en enormt stor och varm applåd för. Vi gör det här tillsammans. Ja, Team Jens. Alla som har varit med på Jens. Var snälla på mod. Upp. Det här räcker inte. Kom upp på scenen. Kom upp på scenen. Stor upp. Snälla.
kan jag få lov att avsluta det här på ett innan de stängs igen? Ja, men ha en trevlig kväll. Tänk på oss. Sprida ordet. Säg inte så mycket om troll. Tack. Thank you.